morgon, god morgon. Idag är nu klockan precis 7 och vi ska åka ner till Halmstad för att spela på en vad ska man säga då, Toto har 40 års anniversary av en viss skiva och vi ska spela på en festival där, Guldbrännefestivalen med Lollo Gattman och Peter Johansson och många härliga legendarer till detta. Så att ni får följa med idag och så får ni se liksom lite grann backstage vad som händer även under repet innan och såna där grejer. Så att nu kör vi. Idag är det lördag, är det va? Ja, just det. Mm. Då har vi repat klart och vi åker mot Guldbranna gården här utanför Halmstad och till Guldbranna festivalen helt enkelt. Och ja, men goa låtar såklart. Otrolig igenkänning. Riktigt bra folk att spela med. Det är fantastiskt kul. Så att nu ska vi snart rodda upp lite grejer där också och kanske få i oss någonting att äta. Ni vet, det vanliga festivalgrejen. Mm, kul. Tänkte på det, det är alltid en utmaning när man spelar covers att man att det inte blir för liksom tråkigt, att det blir bara så, så, här, så likt originalet som möjligt, vilket kan vara väldigt svårt, men konsten är väl, tycker jag, att få det alltså igenkänningen ska finnas där, men samtidigt att man sätter en egen touch på det. Att bara spela så likt som möjligt är liksom, det är inte så roligt, utan det gäller att hitta sin egen touch även fast det ska bli igenkänning. Ja, klurigt, men det är någonting jag tänkt på mycket i de här sammanhangen. Att får man inte till det, då blir det ju bara, då kan man lika gärna lyssna på skivan liksom. Så det måste finnas några starka karaktärer i det, och framförallt har ju då Lollo Gattman och Peter Johansson som sjunger just den kvaliteten, så bara där så blir det väldigt unikt. Ja, det var det jag tänkte på.
lägga det på gott. Yes. Nu är det fräcka B-rolls på dig, Marcus. Det är det. Ja. Sponsorerna måste få sitt. Ja, men så är
Ja, vi är klara och ja, nu är klockan bara 4:20 och liksom är på väg hem redan och rullat in. Det är så typiskt så här, vad heter det, festivalgrejer. Det är snabbt in, snabbt ut, allting går sjukt fort. Jag kommer hemma i Göteborg, liksom vid, ja, 5:30 någonting, vilket är helt otroligt med så här till hur mycket musik man hinner spela på en timme. Men ja, riktigt bra är som ni såg på scen, massa folk, helt fullsmockat. Jag tycker vi öste på riktigt härligt och grymt härligt gensvar också hos publiken. Stor glädje, stor igenkänning också. Det är ju som med de här låtarna. Det är många som känner igen dem. Och, men även kanske lite nytt, ungt folk som tar del av denna låtskatt som man skulle kunna säga att det ändå är. Så nu seglar vi hemåt. Tack för att ni har kollat på det här avsnittet som har varit kanske lite annorlunda. Skriv i kommentaren om ni vill se något speciellt och glöm för all del att prenumerera på kanalen. Och tryck gärna på en like-tumme om ni uppskattar innehållet här på kanalen. Vi ses snart igen. Hej!